Hej Fanne. Det är ju långt mellan gångarna över, men ja. Det är ju, vad är vi? Vad är det här? Det är öl. Hej hej, klockan är, ja, han är väl fem någonstans, som de brukar säga. Här är en 21, men man kan dricka pilsner i alla fall. Ja, lite maskiner blir det, men inget mer än så det är det. Idag då höll vi på att göra något gött. Blir lite blod, det finns det där. Svett, det finns det där. Jävla fläsk Gunnar. Men diesel, det blir ju dåligt med. Jag ska vara bilen då nu inte då. Men annars håller jag på att koka chili idag. Jajamän. Så att det här blir nog bra det vet ni. Kört lite maskiner i år eftersom att ni kanske undrar. Ja, sist såg ni mig väl när jag höll på och körde storjävla grävare i sandlådan i Krokom. Ja, sen dess har jag gjort lite allt möjligt. Krossgrus nu. För dagarna, om dagarna. Men just idag, mina goda små liv, blir det. Chili con carne, riktig sådan. Det är lite white look. Där har vi kryddblandning med chili. Sen då ska vi även ha i lite grann utav den där. Finns en anledning till att den ligger i en påse, därför att det är typ sticks i ögonen om det är lite sås kvar på flaskan och sådär. Så att idag ska vi laga till en korskrogens rövhelvetesälg, eller vad man ska kalla det för. Så vi får väl se då vad det blir ikväll och imorgon framförallt. Man lär väl ligga och grina och åma sig. Ja, det är det värt. Det blir gött då. Nu har ni fått titta på mitt skägg så det räcker. Så nu är jag fortsätta laga mat. Hoppå skit!